Det är väldigt bra, det är precis så. Ja. Aj då. Ja. Men Linnea pratar ju först. Eller? Nej. Säger inte ni någonting där borta? Nej, det är du. Det är någon av oss som säger någonting. Du säger nej. Sluta, kör det. Ja, nej men så är det ju bara. Men häng upp den kanske bara här då, så. Det funkar. Ja, tack. Ja. Vi tar den en gång till. På kanelen! Är det bra? Är vi nöjda där eller? Helt ny människa! Skogen, himlen! Bra, nu ser vi Devonys tatuering alldeles slut. Alldeles utmärkt. Det här var helt fel. Jag kände på mig det. Okej, bryt då. Nej, men jag skickar till honom ändå. Bara för säkerhetskoll. Säkerhetskoll? Jag vet inte vad jag sa. Livvakt. Jag skulle ha en livvakt. Får vi Donny? Ni tre. Ja. Gör det. Absolut, vi klarar ingen fler vi... Nej. Nej. Eller har jag missat? Nej, då skiter vi den. Nu får ni vara. Ja. Kör. Gå in med dig! Rör mig inte! Försvinn! Du kommer inte förbannade snodan! Jag vet nog vad ni är för! Okej, vi tar dem. Varsågod. Nej. Är det någon som springer bakom benen? Oh, my God.